Här kommer bollen in, det är mål! Det är mål, det är 1-0! Marek Hamsik, han slår till med pannan på den här frisparken. Och så har Napoli tagit ledningen i den här matchen. Han är så målfarlig, slovaken. Och han blir bara bättre och bättre den här säsongen, som inleddes lite trögt. Blott 23-årige Marek Hamsik, han är på rätt sida. Och det är Veloso där som bommar. Det är en perfekt frispark av Gargano. Sjunde målet för Marek Hamsik. Och han drar iväg i skytteligan. 12 mål gjorde han i fjol.